Hörrni! Har ni sett den här? Då så, mina herrar, operation. Vad stirrar ni på? Maskeradligan eller? Det är han frusen. Hallå? Jag tycker inte om att hota människor, men om ni inte öppnar så kommer det bli tvångströja. Hallå? Öppna dörren! Jag skriker inte som förbannad. Jag skriker inte! Det fixar sig, doktor. Nästa röja. Ja, nästa röja. Doktor Bussin, polisen. God dag. Adjö. Jag måste ha tagit den mannen innan polisen. Sätt fart. Okej. I vattnet! Mina herrar, jag är ledsen, men jag måste kissa! Gör det så slår jag ihjäl det!